Vet någon vad Harry Bengtsson är? Bara på ett ungefär. Tore sa att hans Hyundai stod parkerad vid en kaj. Han kanske åkt till Luleå. Han kanske åkt till Borneå. Han kanske bara mönstrat på. Kan någon säga mig vad Harry Bengtsson är? Bengtsson, var är Harry Bengtsson? Harry Bengtsson, yeah, yeah, yeah. Bengtsson, var är Harry Bengtsson? Harry Bengtsson, yeah. Vet någon vad Harry Bengtsson är? Har han blivit missionär? Håkan sa att cykeln hans sågs i morse på distans. Han kanske åkte till Grums på dans. Han kanske bygger hus någonstans. Han kanske cyklar Tour de France. Kan någon säga mig vad Harry Bengtsson är? Var är Harry? När jag blir pensionär vill jag ha tillbaks min hatt, kratta, sekatör och katt. Han kanske över floden rots med allting som han anförtrots. Han kanske finns som hittegods. Kan någon säga mig vad Harry Bengtsson är? Var är Harry? Bengtsson.